1999 då disputerade jag som den första vid Örebro universitet på en avhandling om Hjalmar Bergmans sista roman, Clownen Jack. Ja, det var väl, som jag minns rätt, så var det väl Ballonghuset och GH som fanns. Så att det var inte alls det här intrycket av att man kommer sig till ett campus, utan man liksom kom till ett hus som i och för sig var långt, men det var liksom inte så där speciellt då. Att jag är inom ett ämne som jag tycker fungerar väldigt bra, och även ska säga, när det gäller arbetskamrater, det är under alla år vi har haft en väldigt bra arbetsmiljö inom ämnet. Och nu även när vi har närmare kontakt med svenska språket och historia och engelska och så vidare, att det är en väldigt väl fungerande miljö tycker jag, där man möts på lika villkor och man kan prata och diskutera och ha roligt. Det är väldigt positivt. Och just att det är så lätt att prata med andra ämnen, det är fördelen med att vi inte var allt för stora. Det är lätt att nå den man vill nå. Det roligaste det är väl det här när man ser att det händer någonting ska jag säga, i rummet. Man ser människor som utvecklas, människor som får upp ett intresse för någonting, som börjar se saker på ett nytt sätt. Om när man följer dem över tid, som man gör till exempel i lärarutbildningen då, att man ser att det händer någonting under de här åren. Det är roligt. Sen är det även för en själv att man får nya idéer, får tänka lite nytt, man får nya infallsvinklar på saker. Bara det här att möta ska säga, yngre människor som kommer med lite andra föreställningar, andra referensramar. Vi har ju haft författarbesök här genom åren, och tidigare så brukade man engagera litteraturvetarna vid universitetet för att presentera de här författarna som kom. Så jag har haft ett antal sådana författarpresentationer. Men det är en där som står fram alldeles extra, och det var när Göran Tunström var här. För att då presenterade jag honom då, och sen hade han sitt anförande. Och sen ville han göra någonting efteråt. Och då sa jag, vi kan väl gå hem till mig då. Och ja, men det tyckte han var jättebra. Sen satt min dåvarande sambo, nuvarande fru, och jag, Göran Tunström, en hel kväll och pratade hemma om allt möjligt. Och han var en helt fantastisk människa. Och det är där minns man hans anekdoter om Leonard Cohen och annat som var otroligt roliga att höra. Det står fram lite extra, det måste jag säga.